Fram till 1952 var Bonstorp en egen landskommun. Det kommunala självstyret hölls samman av förtroendevalda som på sin fritid skötte de kommunala angelägenheterna. En av dessa förtroendemän var Sven Johansson i Lilla Ekonahult. Vid sidan av de dagliga sysslorna på gården skötte han ett stort antal kommunala uppdrag. Kommunalhuset huserade hemma i bostaden. Sven Johansson var bland annat ordförande i kommunalstämman, fattigvårdsstyrelsen, barnavårdsnämnden hälsovårdsnämnden och nykterhetsnämnden. Han var också vice ordförande i skolrådet, valnämnden och taxeringsnämnden. Med dagens titulatur var han Bondstorps kommunalråd. Sven Johansson var också under många år verksam i Missionsförsamlingens styrelse. 1974 flyttade Sven och makan Iris till Hovslätt, men behöll livet ut kontakten med Bonstorps socken. Sven Johansson avled 1991.